Jag heter Holger Westlund och jag ska i den här videon visa 10 olika sätt som du kan skaffa dig kunder i ditt företag. Antingen du säljer tjänster eller du säljer varor och produkter. Många säger ju att det kostar pengar med marknadsföring, det kostar pengar med reklam, det kostar pengar att sälja. Men jag ska alltså visa här 10 olika sätt som du kan skaffa kunder helt utan några kostnader. Okej, nu sätter vi igång. Det allra första du måste lära dig är att använda dig av så kallad benchmarking. Det betyder att du ständigt ska jämföra din verksamhet med andra. Jämför dina tjänster och produkter med andra. Se till att du blir unik. Jämför hur du marknadsför dig med andra så att du blir bättre. Jag menar inte att du ska plagiera, inte ta efter de andra, utan du ska ständigt kämpa för att du ska bli bättre än dina konkurrenter. Det är benchmarking. Nummer 2 är att du alltid ska försöka uttrycka det du erbjuder i siffror. Det som går att mäta och det som går att uttrycka i siffror är alltid mycket lättare att kommunicera. Och det är lättare för dina kunder att komma ihåg det. En inredningsstylist kan till exempel säga att efter mitt jobb så kommer man sälja den här lägenheten för 15% högre pris än man från början tänkte. Uttryck alltid när det går i siffror. Det tredje rådet är att du ofta kan marknadsföra det även som konsult. Om du säljer kvalificerade produkter och varor så kan du även erbjuda timmar, expertkunnande och sälja din tid som konsult. Om du säljer inredningsdetaljer så kan du sälja din tid som inredare. Om du är duktig på att presentera dina varor så kan du sälja din kunskap i presentationsteknik. Så erbjud även dig som konsult. Mitt fjärde råd är att du försöker koppla dina erbjudanden till sådant som är aktuellt. Det finns en tjänst som heter Google Alerts. Där kan du skriva in sådana sökord som har att göra med dina produkter och tjänster. Du kan skriva in hur många sökord som helst. Då får du varje dag reda på vad som skrivs på nätet om dina sökord, om det som du erbjuder. Det är en fantastisk källa. Mitt femte råd är att samarbeta med icke-konkurrenter. Se andra som samarbetspartner och inte som konkurrenter. Du kan ju, om du jobbar inom eventbranschen, inom något delområde, så kan du ju samarbeta med artister, med musiker, med cateringfirmer, de som jobbar med uthyrning av festvåningar, uthyrning av festlokaler, partytält och så vidare. Samarbeta med sådana som du inte konkurrerar med. De kan skicka ut erbjudanden i sina nyhetsbrev. Det är en bra metod. Ut och håll föredrag. Ut och berätta. Delta i seminarier. Delta i diskussioner. Och det är ju en marknadsföring som inte bara är gratis. Du kanske till och med får betalt för att hålla föredrag. Och därmed få nya kontakter. Se till att du samlar namn, samlar e-postadresser. Det kan du göra genom att du delar ut dina föredragsanteckningar och mot det så får du deras visitkort. Alltså, ut och syns, håll föredrag. Mitt sjunde råd är att du använder din egen hemsida som en ständig pågående marknadsundersökning. Genom Google Analytics kan du få reda på hur många besökare du har på din hemsida, vad inom din hemsida som folk läser, vilka sökord man använder för att komma in på din hemsida och har dessutom på din hemsida möjligheten att folk kan beställa ett nyhetsbrev så kan du också se vad som folk är mest intresserade av på din hemsida. Så. Använd din egen hemsida som en ständig marknadsundersökning. 8:e råd handlar om gratis annonsering på nätet. Det finns ett antal sajter som erbjuder gratis annonsering och här har du dem. Jag gör en liten lista och du kan pröva och det kostar alltså ingenting att annonsera där. Råd nummer 9. Lägg in ett gratis erbjudande på ditt visitkort, på din Facebook-sida, på din LinkedIn-sida, på Twitter-sidan
och erbjudit nyhetsbrev eller en gratis e-bok mot att dina besökare ger sitt namn och e-mailadress. Och till slut råd nummer 10. Gör en enkel broschyr i din egen dator. Kosta inte på dig dyra trycksaker utan gör en enkel broschyr. Använd de mallar som finns på i datorn. Och på det sättet kan du också vara flexibel och ändra efter behov. Ja, därmed så har jag gått igenom de här 10 olika sätten som du kan skaffa kunder till ditt företag utan att det kostar någonting. De här 10 sätten har jag hämtat ur en bok som jag har skrivit som heter Starta eget företag snabbt och lönsamt. Och du kan läsa om den här boken, du kan se vad den innehåller, du kan läsa ett kapitel ur boken om du går in på min hemsida som är http://tips-om.se. Eller skriv bara tips-om.se så kan du hitta allting om den här boken. Det vore kul om du går in på den hemsidan. Tack för att du tittade. Hoppas du får nytta av några av de här tipsen. Hej då!